Kul med operatorer. Vi fortsätter att kika på C-Sharp och det vi har kommit fram till nu är hur vi kan göra input och output. Vi kommer att använda konsolen en hel del i det här läget. Vi kommer att använda konsolen som vi faktiskt har sett tidigare med att göra output på skärmen. Det vill säga att vi skriver ut någonting på skärmen och det här kan komma som en chock för er, men det finns faktiskt möjligheten att även mata in någonting ifrån tangentbordet som vi kan spara undan också. Och då sparar vi undan detta i en variabel. Vi kan till exempel fråga efter en persons namn och vi kan då via tangentbordet skriva in namnet som man har och lagra detta i en variabel. Sådana saker ska vi ta och kika på nu när vi tittar på konsolen. Men för att kunna hantera konsolen så har ju som ni har sett MonoDevelop möjligheten att kunna få någonting som heter Application Output i rutan där nere till höger. I den här Application Output-rutan så kan man, som namnet antyder, få ut data ifrån programmet. Vi behöver kunna få in data också och som namnet antyder så kan man alltså inte i rutan Application Output mata in saker och ting. För att mata in saker och ting så använder vi oss av det som i Windows-världen heter kommandotolken eller i Mac-världen eller Linux-världen heter terminalen. Så för att göra det här så behöver vi på en Mac-dator eller en Linux-dator starta terminalen. Eller på en Windows-maskin så kan vi starta kommandotolken genom att trycka Windows-knappen och skriva CMD. Enter! Och sen så är den igång. Så sätt igång och starta i ordning era terminaler. Och så tar vi och kör lite exempel på det där också. Vi tar och börjar och kika med hur man startar igång terminaler och sånt här tycker jag. Det låter som en lämplig början på det hela. När vi väl har startat igång terminalen, då kan vi kika på hur vi kan få ut saker och få in saker ifrån terminalen också. Nu kör vi!